John Björkengren tillbaka på hemmaplan, lite ledigt från fotbollslivet i Italien. Hur känns det att vara tillbaka på gammal välbekant mark? Väldigt skönt. Man känner sig hemma här och personer man träffar träffade dagligen för ett halvår sedan, ett år sedan, som man äntligen får träffa igen. Så det nej, känns väldigt bra. I oktober förra året skrev du på för Lecce. Gick du från seriespel i Allsvenskan direkt in i den italienska säsongen. Utan någon försäsong och lära känna laget och lagkamrater. Hur var den omställningen, tycker du? Nej, man kastades väldigt snabbt in i det. Man hade haft en ganska lång säsong här, men en väldigt lång försäsong som var speciell. Och sen hade matcherna börjat här och sen blev det som det blev, att man kastades in direkt där. Visste inte så mycket om deras spelsystem och man kände ju ingen från klubben där, så det var lite ovanligt att kastas in så snabbt, men det gick väldigt bra. För många i Italien synonymt med taktisk fotboll. Är det någonting du håller med om och vill du berätta varför, eller vad är det som skiljer sig i så fall? Ja, precis. När jag skrev på för Lecce då, så hörde man att Italien är mycket, mycket taktisk fotboll och den biten. Så tänkte jag inte mycket mer på det. Men sen när man kom dit så förstod man verkligen varför folk pratar om det. Utan det är väldigt mycket fokus på den taktiska biten. Träningarna är bara formade efter motstånd och hur vi ska spela och hur vi ska flytta. Och fasta situationer tränar vi extremt mycket på. Det är 50 minuter två dagar innan match och 40 minuter dagen innan match. Så sen är det defensiv, hur vi ska ligga, och offensivt, hur vi ska spela. Så det skiljer sig mycket från Sverige och Falkenberg. Är det någonting du uppskattar eller tycker du att det kan bli för mycket av det? Det är många i mitt lag tycker det är, som inte är italienare. De tycker det är jobbigt och tycker det är tufft att ta in för mycket information. Men jag är den typen av spelare som gillar att ha mycket information. Och sen kan man ju sålla ut vad man tycker är viktigt och vad man tycker är oviktigt. Men för egen del så tycker jag det är skönt att få mycket information och sen kunna ta med sig ut på plan det man tycker är viktigt. Om du jämför träningsdelen, du har ju berört den en del, är det stora skillnader då utöver den taktiska mot hur det var här i Falkenbergs FF? Utöver den taktiska biten så är det ju tuffare träningar i Italien. Tycker vi hade en bra nivå här i Falkenberg också med hur man planerade veckan med lite ledighet och kunna vara med familjen och sen träningar och lite lugnare dagen innan match och så. Men i Italien så är det väldigt hårt. Dubbelpass och första, om man räknar bort coronan då, så hade jag inte en enda ledig dag på första 3 månaderna. Så det är träning varje dag och hårda pass också. Det är ofta man kommer med träningsverk till match och man känner sig lite halvsliten. Men enligt dem så är det så det ska vara. Hur skulle du beskriva klimatet i laget, tänker jag? Är det tuffare än vad du var van vid härifrån? Ja, Falkenberg är en väldigt familjär klubb på alla sätt och vis. Speciellt utanför, men sen när det väl är träning då är det ju hårt. Men i Lecce så är det ju mer hårt hela tiden. Även i omklädningsrum där man får sträcka på sin rygg och liksom ta lite plats. Och även på plan där kan man inte ta hur mycket skit som helst. Utan det är tuffare klimat absolut, men även på en bra nivå skulle jag säga. Man blir en bättre fotbollsspelare utan man får en annan press på sig skulle jag säga. Är det några av lagkamraterna som du har kunnat, har det varit ett speciellt år, men som du har kunnat eller velat umgås med vid sidan av planen? Ja, det har varit corona och så man har inte kunnat umgås så mycket. Men i omklädningsrum och mat och dricka och sånt efter så har man kunnat umgås med några. Och då har det varit en dansk har vi fått in i laget, fick vi i december. Så han har man umgås mycket med, och även har vi en skotte och en polack, och vi har några utlänningar som man kan snacka engelska med. För italienarna kan man inte umgås med riktigt än, utan de är inte så vassa på engelska. Så där är det bara italienska och
Så bra italienska har jag inte fått än. Nej, hur går det med språket? Nej, jag är ingen riktig språkguru. Men det blir bättre och bättre för varje dag. Man försöker använda det, men det man börjar förstå i alla fall. Men uttalet och göra sig förstådd, det är svårare. Lecce ligger ju i södra Italien, nära kusten. Hur trivs du med staden och livet där utanför fotbollen? Jättebra. En lagom stor stad. Storlek lite större än Halmstad. En gammal stad med mycket sevärdheter och fina gamla hus och bra restauranger och som sagt kust på både öst- och västsidan. Så det är jättebra. Och det är även, jag har min flickvän där nere, så det är även skönt att veta att hon trivs där och en fin stad för henne att kunna bo i också. Så det är härligt. Ja, hon spelar också för Lecce. Ja, hon kastades in direkt. Hon tog emot henne dagen efter hon flög ner, så gjorde hon sin första träning och där pratar coachen engelska. Och hon är två kanadensare som spelar i laget också. Så det har varit väldigt bra för henne och fått lite vänner och även kunnat spela fotboll. Så det har funkat jättebra. Hur skulle du vilja summera ditt första nästan hela år då som utlandsproffs? Bättre än förväntat. När jag skrev på kontraktet så hade jag tänkt att jag kom mitt i en säsong och att detta skulle vara en liten inkörningsperiod och lära sig om fotbollen och språket och klimatet och allting runt omkring, utan vara med och se och lära lite. Men de kastade in mig direkt och fått spela betydligt mer än vad jag hade räknat med. Och det har gått bättre än förväntat också. Så det är ett positivt första år där jag har fått spela mer än vad jag trodde. Det var ju väldigt nära att ta klivet upp. Följde kvalet. Vad är ambitionerna för klubben här framöver? Är det avancemang som gäller? Ja, i och med att vi var så pass nära i år och vi låg tvåa när det var 3-4 matcher kvar och tappade på slutet. Och sen är ju kvalet väldigt speciellt i Italien. Det är väldigt tufft att kunna ta den sista platsen genom kvalet. Så det lyckades vi inte riktigt med. Så vi har ju absolut mål så att gå upp till Serie A nästa år. Och om inte detta året som kommer då nästa år. Så de har gått ut och sagt med att vi hade en treårsperiod. Under dessa tre åren så skulle vi lyckas med att gå upp. Precis som du sa, har du fått mycket speltid och stort förtroende från tränaren. Nu blir det en ny tränare inför nästa säsong i Marco Baroni. Vet du någonting om honom på förhand? Nej, väldigt dålig koll. Gammal spelare i Lecce, försvarare. Tränat en Serie B-klubb innan, men mer än så har jag inte någon koll på. Utan det får man alla se när man kommer ner där och se hur han är. Men det blir nog bra. Det blir alldeles säkert. Hur ser sommaren ut för dig nu framöver och vad väntar sen när du kommer tillbaka till Italien? Nej, nu vill man bara ta det lugnt och träffa familj och vänner eftersom man inte träffat dem på ett bra tag. Så först och främst bara ha det skönt och vara med familj och vänner. Och sen även få in lite träning så man inte kommer helt nedtränad när man kommer ner till Italien. För då har vi försäsong och ska upp till bergen i 20 dagar. Så det ska bli spännande att se hur de har det där. Det blir en ny upplevelse. Ja, det ska bli spännande. Härligt, John. Stort tack för att du kom hit. Det är roligt att ha dig här på besök. Och vi följer dig såklart med väldigt stort intresse framöver. Så vi önskar dig en fortsatt trevlig sommar och lycka till. Tack så mycket. Kul att vara här.